Tjena, jag spår lite FIFA 14 squadbilder ska jag göra idag. En hel del squadbilder också. Och som ni kanske sett i titeln, och ni kanske ser vad laget heter, Team of the Season. Jajamän, det finns några Team of the Season i detta laget också. Men om ni vill köpa lite Team of the Season-kort eller andra bra spelare, gå in på kaptenguld.se för att köpa FIFA 14, alltid med Team Coins. Säg gärna till att ni hittade scen från NCH, det hade varit väldigt tacksamt. Men vi börjar väl direkt. I målet har vi en rutinerad spelare i mina skadbilders, Adler. Han duger fint. Mittbackarna har vi Dante och Boateng, båda från Bayern. Liksom de skapar ett väldigt bra mittbackspar där, så det blir fint. Som högerbacker som är med Piszczek. Vänsterbacken har vi Ansaldi, faktiskt helt okej faktiskt. Jag trodde han skulle vara den svagaste spelaren i laget sådär, men han är faktiskt helt okej. 87 snabb, han känns väldigt snabb, känns nästan lite snabbare än så. Så han är helt okej faktiskt, han duger, han gör jobbet där. CDM kör vi med Luis Gustavo. Och sen CM, vänta, det där, han ska vara på andra kanten. Där Witzel, han är där för kemin helt enkelt. Där har vi en kom, men då ska vi få en bra kemi, Julian Draxler. Och sen center forwarden kör vi med De Bruyne, riktigt bra där också. Han gör jobbet, jag trodde han skulle vara lite så svag så, men sen kommer väl höger ytten, Volland. Kör vi med Team of the Season Volland. Han kostade mig 47 000. Han är helt okej faktiskt, helt ok. Andra har vi Team of the Season Danny. Kolla på dem där, alltså vi kollar på Danny. Han kostade 180 000 gjorde han mig också. Ja, kolla på de där statsen, säger jag bara. Kolla på de där statsen. Riktigt, riktigt, riktigt bra är han faktiskt. Han känns som en Ronaldo liksom. Han känns lika bra som Ronaldo. Fast nu är inte jag spelar med Ronaldo på Ultimate Team, men han känns riktigt bra. Volland också riktigt, riktigt, riktigt stark. Han är som den tyska Hulk faktiskt, Hulken. Han har inte gjort något mål än faktiskt. Det är lite sådär half, men han kostade 47 000 så. Jajamän. Han känns verkligen som den tyska Hulk, om jag ska vara helt ärlig faktiskt. Men om ni vill se på hans stats, gå in på foothead.ja och nu, just nu, och sök på Volland heter han väl. Vad heter han? Volland? Heter han i förnamn? Det är den stora frågan. Kevin Volland. Gå gärna och sök på det och då ska ni se på hans... Vänta. Jag vet att fitnessen är lite så här låg, konditionen. Så gå in där och sök på Volland. Kolla in på hans fysiska stats. Alla är över 80. Så det är grönt allting. Han liksom 86 i styrkan och sån här typ 96 i balans, liksom 85 i snabbhet liksom. Han har allt. Han är helt tokig han faktiskt. Så han är riktigt jävla stark igen faktiskt. Men han kanske inte har lika bra skott som Hulk. Men alltså han är nog fasen lika stark och snabb som Hulk. Oj då. Nej. Fan. Men se på, vad har han för kemi, grabben? Du. 3-5-2 kör han med. Men det blev ju typ två vita tröjor. Fan, jag ville klicka så jävla snabbt för att han inte skulle kunna se typ. Vet du, fan. Jag klickade så snabbt jag kunde bara för att han inte skulle kunna rage-quitta. Och då blev det två vita tröjor. Det här kommer att bli väldigt tungt att se. För jag är inte färgblind där, jag är inte, men alltså du, jag hatar att spela med så här ganska lika färger på tröjan. Jag får typ panik när det är så. Får se färgerna på tröjan. Jag hoppas att de är lite skillnad i alla fall för det var och kolla. Så, men vi får kämpa helt enkelt. Vi får kämpa. Han är ju lite orange, lite rött, det kanske ger lite skillnad, men fan, det kommer vara irriterande att spela. Men han har ju 60 kemi och Danny och Volland har vi i laget, så nu jävlar kör vi. Och här har vi Volland. Volland chippar den. Han gör första målet i klubben. Kevin Volland. Det tog 4 minuter för han att presentera sig i den här matchen. Kolla där. Perfekt passning av en var Gustavo tror jag också. Kolla på chippen. Målet är helt borta och den här matchen kan nog ändå bli... Snälla säg inte att han ska rage-skita. Ragequitta inte, snälla, hej. Han håller kvar. De brukar alltid skjuta ett jävla skott och så ragequitta. Det blir typ en klassiker, men hoppas inte. Jag lovar att han kommer ragequitta så fort han får bollen, så vi ger fan inte bort bollen då. Vi håller i bollen. Men det här laget, alltså jag spelar typ en 5-6 match. Fan. Han verkar köra. Nej,
Vad gör han? Han ska... Ah, fan! Snälla, säg inte att han... Men vad tråkigt. Det finns bara ett sätt att bli bättre på det här spelet, grabben. Det är att spela matcherna. Det finns inget annat sätt. Eller ska han verkligen rage? Jag vet inte fan vad. Jag lovar att nu bara byta han in Ronaldo. Där kom den. Fan vad tråkigt. Men om man ska vara helt ärlig så har jag faktiskt inte tid att lira någon mer match faktiskt. Jag har ganska bråttom faktiskt. Jag var tvungen att skynda mig i den här videon. Så men... Det får nog bli slutet på videon. Jag kommer säkert göra en annan live-kommentär. Bara en helig live-kommentär med det här laget också. Men det är faktiskt väldigt bra lag. Men ska vara helt ärlig. Kanske inte blev så superlång video. Men what the hell liksom. Men jag känner faktiskt att det här laget är faktiskt väldigt bra. Om ni har typ en 200... Vilket kostar han? 180. 250 typ. 250 000 kanske ni har på kontot. Om ni har det, testa de här Team of the Season. Man måste ju testa Team of the Season nu när de väl kommer ut liksom. Jag tycker faktiskt att de är riktigt bra, om jag ska vara helt ärlig. Jag har aldrig förlorat med det här laget också. Jag spelar 6 matcher och 6 raka vinster. Jag är helt ärlig, alltså jag har faktiskt det. Riktigt bra lag. Men kommentera gärna om ni har några Team of the Season också. Om ni har fått några i Pax eller om ni har spelat med några matcher, vilken som var det bästa av alla ni har spelat med, om ni har spelat med några, kommentera gärna det. Men ja, det är nog allt för mig faktiskt. Jag vet inte riktigt om jag kommer livestreama senare ikväll, kanske möjligtvis, jag vet inte, vi får se helt enkelt, vi får se. Men det är nog allt för mig också, så hej då.